Ida har kört 7-2-7, Pernilla 5-5-5 och Ylva 7-5-2. Ida stack iväg sina ryschlampet och Ylva har bara startat. Och det räcker då för att få en tredje plats i finalen. Ja, jag ser det på Idas bil, eller på Ylvas bil. Fram, höger fram, fel vinkel plus punktering. Och då är det inte så lätt, men hon behöver inte köra speciellt mycket. Hon kunde till och med svängt av redan nu, för hon har startat och passerat startplattan. Och då har hon ju tredjeplatsen eftersom det bara är tre bilar i heatet. Vet inte om Ida och Pernilla är så där jättesugna på att flyga för mycket. Jo då, det är de. Och där smiter alltså Pernilla Persson upp förbi Ida. Och då har vi alltså ledarinnan i kuppen, Pernilla Persson, före Ida Johansson som för närvarande ligger fyra. Och jag tror att Ylva Jakobsson Serin är tvåa i Skaraborgskuppen. Vi ska ju ha två stycken prisutdelningar idag. I början med så ska vi ha prisutdelning för tävlingen vi har haft här idag. Och efter det ska vi då ha prisutdelningen för Skaraborgskuppen eftersom det här är sista finaltävlingen i den kuppen för i år. Ändå redan för en stund sedan i en tråkig händelse. Men vi har ett varv kvar innan målflaggen ska ut. Vi har då fortfarande Pernilla Persson från Fägre i ledningen före Ida Johansson Älvsbygden. Och Ylva, hon har parkerat bort i den bortre kurvan där. Hon väntar väl på att den ska passeras. Kommer väl hon krypande ner här emot också. Och så har hon helt enkelt parkerat så nära det på dig. Målflaggen är ute. Vi får segraren i damfinalen. Startar med 55, Pernilla Persson från Fägre MK. Andra platsen, den ger vi då till startnummer 61, Ida Johansson ifrån Älvbygdens MK. Hon kör för Rogers Racing.